Go. Let's give it a whirl. Klassiska nudlar. Tyg. Alltid 10. Oh, oj, kom. Nej, oh, det är väl. Gott. Ja. Vänta på sig. No dalba today. Allt under kontroll, Logge. Ja. Matti. Ja då. Det ser bra. Hittills. Ja, tung backa, tung backa. Men det går. Hur känns det, Molly? Det känns bra. Men nu är vi nära, vem har vi då? Vi närmar oss Base Camp.